Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, hur mår ni och vad ska ni göra då helt enkelt? För ni skriver hon i kommentarsfältet faktiskt. Och hur mår ni? I det dåliga, trista vädret som vi har nere idag i Skåne helt enkelt. Har vi det i alla fall. Jag vet inte hur ni har det, men jag misstänker att det är säkert dåligt över hela världen, tänker jag. Men de är tajta. Ja, en liten snabb information om kommande. Jag ska bara göra så här, kommande livestream på YouTube helt enkelt. Jag vet att många saknar mina livestream som jag har på YouTube, både links här live och sånt vidare. Så att jag kommer faktiskt köra en live på fredag typ kväll. Så kommer väl, ja, nu eventuellt min kompis också vara med. Hon kommer vara med via länk helt enkelt. Så nu vet jag då, eventuellt om hon ska vara med. Annars blir det inte så kommer jag köra live själv helt enkelt. Ja. Men jag ska försöka få med henne helt enkelt. Det ska nog inte vara något problem, tror jag inte. Så jag kommer nog köra live fredag, då blir det ju klockan efter kanske vid 8. Något sånt. Så att ni får jättegärna hålla utkik då på kanalen helt enkelt. Så kör vi 1-2 timmars livestream och sånt. Så hoppas att tekniken är med mig helt enkelt. Fast jag har haft strul med tekniken de senaste dagarna helt enkelt. Men det var det jag ville säga till er. Glöm inte likea, kommentera, prenumerera, subscribe på min YouTube-kanal. Så syns i fredagens live efter 8. Så hejdå!